Iden är den eviga ungdomens gudinna. Hon ger gudarna gyllene äpplen som gör att de aldrig åldras. Men en dag är hon och hennes äpplen plötsligt borta. Vad hände? Vad är hon? Vem har rövat bort henne? Hjälp oss lösa gåtan och få hem Idun till Asgård på sportlovet på Gamla Uppsala museum.